Ja, hallå Katrin Johansen. Nu är du akkurat vid skai om att handföra trobelfolk. Vad tek du vitt därifrån som skaien med det? Jag bestämde ett guldkod som tänkte jag med och det var att det kan stå till om det är några inte brukar energi på. Kvar lite där mot till mot nära så. Huxar du om tar trobelstövnar eller vad är det du huxar om att du säger att bruka om du ska bruka energi på? Ja, det här situationer som kräver energi och är det något som är kan göra något vi eller det kan utanför det som är har behov och arbeta att bruka orska på. Okej, så läs vi. Det är något annat som du säljer lägger mest till alltså i samarbete skaie. Jag hade det var rätt avhåvärst och hade att det tillfälle som vi fick hem vi bestämt något som är att man läsa och reflektera mer och lära mig de metoderna som vi läser fick presentera skaien. Prova det. Tack för Katrin.